hur många ord hinner Sveriges bästa sportkommentator säga på 30 sekunder? Ja. 1, 2, 3. Det är 30 sekunder kvar och inte mer än så. Det är 4 mikrofoner alltjämt här inne och det är en enda besöksbricka som ska flytta sig mot en snusdosan som man har blivit kvar här inne. 2 stycken skärmar, 4 stycken mikrofoner, en besöksbricka och snusdosan. Blomman är fortfarande bakom Arroden, det har inte rört sig ett enda dugg. Det är det så himla fint, så lite klokt. Här kommer nu, så nu vill jag försöka att flytta denna besöksbricka. Det är Chipset besöksbricka som står mitt namn på, den närmar sig. Det är helt omöjligt att se fram, det är mängder med sladdar i vägen. Jag kommer inte fram, det är bara 1 sekund kvar, 5 sekunder kvar. Besöksbrickan ligger där, det är över, det kommer inte bli något mera. Det är slut, besöksbrickan. Mikael och Lasse misslyckas. 132 ord. Det är ett snitt då på 4,15 ord i sekunden. Det borde varit ett till.